och välkommen till Do-it-yourself-inspiration. Idag vill jag visa er hur man gör ett fodral till mobiltelefon med lom snodda. Eftersom många har önskat sig det. Jag visar det på lomplattan. Jag har inte hittat på någon möjlighet att visa er det med gafflor. Det var alldeles för många som skulle behövas och det kändes inte riktigt bra att göra det då. Man använder nästan hela längden av lomplattan. Jag har gjort det nu i blå, lila och rosa. Jag byggde om hela lomplattan lite, det visar jag senare hur man gör det. Sen har jag en björknål som jag använder. Och jag gjorde fodralet till min Galaxy S3 Mini. Sammanlagt har jag gjort 30 rader i höjden. Om ni har större mobiler så får ni anpassa helt enkelt radantalet. I bredden har jag 11 pins. Och även här anpassar ni efter mobiltelefon. Sidan här är alltid samma eftersom det är avståndet mellan lompinnarna där. Och de drar sig ihop när man drar fodralet av från plattan. Det är väldigt enkelt att göra det. Det tar lite tid, men det är bara att ta pauser eller kolla på någon film. Så nu börjar vi med att ta isär hela lomplattan. Jag drar av hållarna på nedre sidan. Mitten tar jag bort här. Sen så sätter jag bara de två yttre tillbaks igen så att öppningarna och hålen i pinnen visar mot mig på vänster sida. Så, och på höger sidan ska de visa åt andra håll, inte mot mig alltså. Sen sätter jag tillbaks den i ändan hållen denna. Den stora använder jag inte nu. Så här ser det ut. Och kom ihåg, de vänstra mot mig. De andra är bort åt andra håll. Jag börjar med lila här. Som jag tar dubbelt. Sen drar jag den från vänster. Till höger. Andra, så att de är diagonal. En gång till. Vänster och sen i kors över till höger sidan. Så. Det gör jag nu längs med hela lomplattan. Så, det gör jag sammanlagt 11 gånger, alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, alltså en till. Så. Och nu gör jag det tillbaka åt andra håll. Och gör så att det blir X. Jag tar snudden dubbelt igen, sen drar den på snedden över till andra sidan.
Det här blir botten av fodralet. Och snart börjar de med första raden. Om ni har bredare mobiler så är det bara att ta en pinne till. Och snuddarna de är töjbara så det funkar nog. Så, oj, den vill inte hålla. Så. Jag är lite ny. Nu har jag 11 x. Oj, den här gick. Sätter jag bara tillbaka en nu. Så nu fortsätter jag med andra färgen, det blir rosa. Då tar jag de enkla. Enkelt. Och det gör jag längs med sidorna. Jag tar bara en snodd, gummiband, ett gummiband. Börjar på kortsidan här. Så fortsätter då på vänster. Och då är alltid två gummiband på en pinne som möts där. Här ligger de över varandra, det är två stycken alltså. Så när jag kommer till änden av ena sidan så drar jag över till ett band till andra sidan helt enkelt. Och fortsätter då tillbaka till början. Det här är nu sidan med pinnarna som visar ifrån mig, inte mot mig. Så. Nu är jag klar med hela raden. Nu tar jag via knoll. Och så går jag in och drar de lila snuddarna. Och drar dem över rosa banden in mot mitten. Och så lomar jag av hela den här. Får jag bara sätta tillbaka nu då. Så. Det är nu alltid fyra band eftersom vi tog dem dubbelt. Som dras då över de rosa in mot mitten. Så det gör nu 11 gånger då, hela längden. Se till att ni får med alla. Här var det. Här har jag gömt sig en lila snudde som. Ja. Nu. Ja, nu får jag den. Så. Så här ser det ut nu. Så vänder jag på plattan. Så, och då fortsätter jag med samma sak. Jag drar de lila snuddarna över mot mitten. Även här gick en rosa.
Så mig. Så. Så, och här är det igen bara två band. Så, och så här ser det hela ut nu. Nu drar jag ner, puttar jag ner de rosa banden. Så. Nu börjar igen så att de vänstra är riktade mot mig och börjar på kortsidan med de blåa banden. Sen fortsätter jag precis som med de rosa. Jag tar dem enkelt och sen längs med hela sidan så att det träffas alltid två stycken på varje pinne. Det har jag växlat här igen från ena sidan till andra. Nu lommar jag igen, går in i hålet och drar de rosa banden och de blåa in mot mitten. Nu är det mycket enklare eftersom det är bara två band. På varje, inte längre fyra som är de lila. Så att vänder jag på hela plattan igen och fortsätter på andra sidan. Nu byter jag färg då. Igen, går tillbaka och börjar med lila. Spänner alla band på hela. Nu puttar jag ner först de blåa. Och så fortsätter jag helt enkelt. Jag spänner på banden. Sen lommar jag av dem. Och det fortsätter jag med tills jag har alla rader som jag vill ha till mobilfodralet. Som ni ser, det är egentligen väldigt enkelt. Det är bara att det är lite tidsintensivt och kräver lite då. Ni kan byta färg eller ha vilka färgvariationer som ni vill ha. Även flera olika färger i en rad helt enkelt. Så nu är det lila igen som gäller, så jag spänner på hela längden. Och sen lommar jag av. Och snart visar jag hur man avslutar. Så nu har jag lommat redan 30 rader. Här uppe ser ni öppning där mobilen kommer gå in. Sen. Jag har precis dragit över de sista rosa banden över de blåa. Nu visar jag hur man avslutar då fodralet. Jag går in öppning på vänster sidan. Jag tar blåa bandet och sätter det
på nästa pinnen. Nu går jag från ovansidan in och drar ner bandet ut under det nya bandet som satts dit och sätter det på nästa pinnen. Och samma sak här, jag går in i hålet ovanifrån och för över den till nästa pinnen. Det nedre igen drar jag över nästa pinnen och sen går jag in igen och drar, tar den nedre och sätter den ovanpå nästa. Så, och här är det samma sak. När jag byter sida, det är precis likadant som alla andra. Jag tar den nedre och drar den över till nästa pinnen och sen... Så. Då lägger jag den bara på pinnen här. Sen vänder jag på hela plattan igen. Gå in i hålet, tar den nedre och sätter den på nästa pinnen då. Och så fortsätter jag på den här sidan. Det underlättar såklart genom att man har satt pinnarna med öppningarna som vi gjorde nu så att de ena visar är riktade mot mig och de andra är riktade åt andra håll helt enkelt. Så, då sätter jag här på sista pinnen. Vänder på plattan. Så, tar de nederse och drar dem över till andra sidan igen där. Så, nu tar jag en extra snodde som jag drar genom hålet där runt de andra. Och avslutar på det sättet så att de hålls på plats som är så. Och nu kan jag ta ner alla från alla pinnarna. Så, nu drar jag det lite i form. Så. Gummibandet som jag tog för att avsluta och hålla fast allting, det kan jag bara dra igenom de här andra maskarna. Så, och då göms det där. Så drar jag lite en gång till. Så, ni ser det passar jättebra till min Galaxy S3 Mini. Så nu ska jag prova lite och försöka få in den. Ja, det sitter jättebra på mobilen nu. Jag hoppas att ni verkligen tyckte om videon. Tackar att ni tittade. Och jag hoppas att det hjälpte er. I så fall ge mig gärna en tumme upp. Eller skriva en kommentar. Och om ni skulle vara intresserade av mer, skicka gärna vad det skulle vara. Titta in på våra Do It Yourself-kanaler på Facebook även, eller på Twitter.